Men låt mig få göra lite principiellt inlägg här. Fälldin har ju tjatat på mig, jag ska tala om varför jag är socialist. Och jag är demokratisk socialist. Med stolthet och med glädje. Jag blev det när jag for omkring i Förenta staterna och såg den fruktansvärda fattigdomen. När jag som mycket ung kom öga mot öga med ofrihet och förtryck i kommuniststaterna. Jag bestyrks i min övertygelse när jag ser ut över världen. När jag ser krigen och kapprustningen och massarbetslösheten och klyftorna mellan människor. Jag bestyrks i min övertygelse när jag i vårt eget land ser orättvisorna öka, arbetslösheten tillta, spekulation och fiffel gripa kring sig. När jag ser hur högerpolitiken i land efter land driver ut människor i arbetslöshet. Visst är jag demokratisk socialist. Jag är det med stolthet.